Kuivahettunen. Joo. Olisiko hyvä nyhä? Hiito, että sulle kanska braa. Martinu, följ du efter. Ja. För nu börjar det bli ganska så öppet. Vi vill inte... Nej, det här bra. Jag vet. Jag tror inte det är så bra att vara på sån här kulle, jag vet inte. Nej. Nej. Jag ser nog... Oj, nu händer det något. Okej, där, ja. Okej, jag tror att vi kan... Jag vet inte, vi får hit rakt. Det är då intressant det där. Oj, skelett! Oj, vet du, Herregud, jag blev skrämd. Vad hände här? Akta det där bakom. Okej, det är natt. Oj, vits är det. Var är du? Jag är vid den här floden. Okej, floden. Aj. Aj. Oj, fitsit, det tar mycket liv. Vart är du? Aj, dit, hej, jag ser något. Vad händer där? Oj, fitsit. Här är en creeper, Jolle. Är du här nära? Jag är här var en creeper. Oj! Där får du manta, Jolle. Vart tog du? Jag vet inte om jag tycker om idén att vi spelar så här på den. Alltså, det är ju bra men... Vart får mina saker? Är du där? Alltså jag spånar på dig nu. På mig? Vart är du? Jag ser inte det. Men du får det där någonstans. Där, jag ser det här. Men de... Var kom det? Där. Vart är djungeln? Så alltså vet jag liksom ungefär varifrån det kom. Vi kom då. Vi kom dit ifrån. Men kanske det var hit då. Det här var du far dit och därifrån kom. Men vi går här upp. Oj fan, där är skelett där framför dig. Och alla följer dig. Vart var du liksom? Åh, Jesus Christ. Den kan inte komma dit för att annars riskar vi resten av våra diamanter. Oj, fitsi, de är helt jättebra på det här spela. Vart är dina... De kan spela de här... Oj, vits. Jolle, vart är dina... Kamo? Bra, gör det till dag bara för att vi måste leta upp dina kamo. Jag kan visa Jolle, vart var du för att... Så jag kan berätta vad vi var då när... Vi liksom... När du slutade upp och rekorda. Okej, men det var helt mot djur. Det här var jag. Här exploderade de där alla grejerna. Ja, på det sättet. Den creeper. Var? Åh! Bort. Det är hemskt. Är det här någonstans då? Ser du den här kratern? Du kommer här stå var jag är. Ja. Där är en krater. Okej. Vänta, om du hittar någon sand någonstans. Aj, hit är det. Jag hittar mina saker. Hittar du? Ja, nu hade vi liksom action liksom för mycket. Ja, och du, vad heter nu? Jag har alla mina saker. Mm, men där är ett skelett som skjuter på oss. Och vad heter nu? Borde vi ha mera armor av det järn vi har, eller borde vi bara fortsätta här, Jolle? Järn, har vi järn? Jag har 8 järn, vi kan liksom få gjort något boots åt oss och sådär. Okej. Har du någon crafting bench mot den någonstans? Ja. Jolle, vi måste fortsätta rekorda. Jag rekordar redan. När har du börjat rekorda? För länge sen. Direkt när jag slapp in. Okej. Nu är det bra.
Borde vi sätta liksom base här nu, liksom sån här, inte vakituinen. Nej, nej, men nu har du ändrade till dag. Ja. Vad gör du? Nu kastar du bort det trädet. Det kom i misstag. Nu kommer du, akta nu så att inte... Alltså... Men det är ju helt... Nå, kanske nu tar så stor skillnad om man nu en gång har bytt det till dag eller inte. Nu kan vi ju ha natt nu också. Nå, vi måste ju mera... Vi låter den här dagen gå nu här förbi när under tiden du ger den där working bench åt mig. Där. Och så är det rekordar nu hela tiden. Ja, hade du någon leda ännu? Ja. Vad får man gjort av 8, men jag inte... Eller nej, jag har inte leda mer. Hur mycket är en leather topic? Hur mycket ger den armor? Den ger... 1,5. Så det betyder att om man gör ett par boots åt sig så ger de... Hjälmen ger bara ett halvt. Ja, men om du tar de här järn... De här... Så nu har du lika mycket som jag, för den där ger lika mycket som hela den här ledargrejen jag har på mig. Nu borde du ha 2. Jag har 1,5. Okej, nu du har 1,5 mer än du. Och vad heter nu? Du är ganska nice. Thanks. Okej, okay, vart ska vi nu börja gå då? Fortsätt bara rakt fram då. Söka ett passligt ställe tror jag. Skulle vara liksom nästa jutta. Och akta för det. Nu missar jag det. Okej, okay, nu bara rakt fram bara. Är du med? Mm. Nu kommer man inte stanna med. GQ ut med dina stövlar. Okej, no niin. Hej här. Den ser ganska nice ut. Jag vet inte. Nya början startar här. Nej, nej, inte vet jag nu. Kanske det. Eller inte. Ja. Inte varja. Hej, ska vi ta hundar åt oss? Jag provar. Vill du prova få en hund åt dig? Varför har du fått ben? Jag har dödat skelett då under tiden när du... Okej, ge en åt mig då också. Du slutar upp och rekorda just under den tiden. Jag kan fast ta ett sånt vitt. Den har gått och hackat det där fåret. Prova få det där. Yes, hur många har du kvar? 0. Ja. Men jag har en nu med mig. Vad dödade det? Vad dödade det? Nice. Just så som det ska vara. Nu har vi lite backup hit. Okej, okay, men vi fortsätter gå. Följer du efter mig? Magnus. Här är en grotta. Vi vet inte, den ser mörk ut. Det är lightbug, tror jag. Jag vet inte om jag sa det med de här ljuden för den här... Det är jätte liksom... De har gjort mycket arbete på det. Mm. Det låter riktigt sådär. Okej, nu kommer vi på något konstigt sån här... Svampmark, myrmark, någonting. Svamp. Liksom färgen på det här... Vattnet ändrar också. Se, här är sån här svamp där. Jaha, det ser då intressant ut. Det är en svamp, vi måste göra för svampa. Kan man odla dem? Då får vi mushroom soup. Svampstoppa. Okej, okay, jag vet inte, vi går bara rakt nu så att vi hittar någonting. Har jag nu plats? Yes, jag har just för en. De här plommorna, utan de här grejerna, vad de nu sen heter. Du vet ju, Julle, att man kan korrigera verktyg i det här nu. Jag hör. Alltså,
man kan liksom du använda du har först en pickaxe som har en gjort av diamant och fast ganska normal men att ändå och man sätter dem ihop eller? Sen har jag tror att det är den här vad heter den här nya grejen som smeden använder? Vad är den? Ja. Ja. Så man liksom sätter pickaxen där och sen sätter man liksom då om den är gjort av diamant så sätter du diamant liksom så här är det nu ingått eller vad heter det? In där och sen så får den liksom mera liv, lite som du skulle äta. Nej ja. Och sen om den har en sån här enchantment så den här enchantmenten hålls där. Okej. Okay. Så det är jättebra. Hey, nu börjar det här likna någonting. Ja, det här var det säkert, va? Det är som en ö bara. Men... Ja, det är som en liten liksom ända på en ö kan man kalla. Jag vet inte, vi går kolla den här hur den slutar. Det här börjar se ganska bra ut. Eller sen kommer det sån stor präria här. Ja, jag gissar. Se här är lammen i rad. Fåren i rad. Okej, nu börjar det bli lite öppet. Ska vi liksom sätta ner oss här eller? Det är helt så mysigt här i den här skogen. No, här just så här. Det här öppna stället här liksom. Det är inte riktigt jätteöppet men det är inte heller, vet du, det är jätte sådär. Här alltså. Ja, jag vet inte. Det ser helt trevligt ut. Borde man börja göra? Det är ju bara börja från början och allt. Borde man lite kolla hur det här ser ut. Jag har alla möjliga träd som man kan göra den här planksina. Jo, men vi kan ju börja med att... Nu när vi till exempel har så mycket av den här normala eken här. Har du sett de här hundarna har sån här creeper-grej här? På den här halsduken. Kolla på den här halsduken här. Creeper? Där är nacken. Ser du det? Wow, nice. Det är såhär creeper sad face. Okej, men nu måste vi börja ta ner på... Hade du den här chesten någonstans? Vi sätter ner då. Och diamanterna in dit. Var ska vi börja bygga det? Jag vet inte. Här kanske. Jag vet inte riktigt, jag har nu en inventor helt full. Sätt väl in något ställe bara. Aha! Vad är det här? Se på det här. Det är sån här automater. Jag kan inte... Den sätter där sig själv den där dit. Ja, oh, yeah. Den här säpplingen, jag vet inte om det... Jo, kolla på det här. Det här buggar jolla. Var? Så ser du på det här. Men det är en sideway log, va? Men se, jag liksom... Se på det här. Det bara kommer. Om vi nu till exempel tar det här i handen. Tror du att jag liksom gör det här på flit, det här? Då händer det ingenting. Vad händer här just? Allt det här kom utan att jag tryckte på det. Okej. Okay. Hej, då börjar det bli att vi måste göra en skyddat oss. Okej, okay, jag börjar bygga det. Vad ska vi bygga det av? No, vi kan ändra på det sen. Okej, okay, ska vi bygga det här? Superfint. Ena väggen är bara gjort jungle wood. Hade du någon torch? Nu fryser det. Tog dina material slut? Nä. Vi måste bygga högre väg här. Jag måste sätta bara lite saker där.
måste sätta mina diamanter lite. Mm, det är bra. Vems är det här vargen där? Jag vet inte, vart är min varg? Den är utanför, nu är den inne. Okej, bra, Jolle, vi måste få en väggjord, en dörr. Vart är det jag som har workbenchen? Nu är det Kiro. Här är lite sådär trångt. Nå, no, verkligen. Okej, nu kan man säga att vi är skydd. Hoho, fint. Fast det nu var lite sådär halvt att vi nu inte kanske riktigt använde oss av det rätta. Hej, kolla på den här himlen. Tjena här. Ja, det är jättesnyggt. Det är liksom, hur man orkar, alltså vitsi man orkar göra den här snygg. Det är så som norrsken eller något.